Åsa? Ja, och vi jobbar på Lärande Resurscentrum Högskolan Kristianstad. Idag vänder vi oss särskilt till dig som ska presentera din uppsats eller artikel. Och vi ska ge dig några goda råd när du ska planera din presentation. För det första, Åsa, alltså några vanliga problem vid presentation och föreläsningar. Det allra vanligaste problemet jag ser det är att man vill lägga in alldeles för mycket text på sina bilder. Alldeles för långa rubriker så att rubrikerna blir stycken istället för rubriker. Och alldeles för mycket text på hela sidan. Vilket gör att det blir så små bokstäver att det blir väldigt svårt att läsa. Ja, om man ens kan läsa då sitter man ju skriva av istället för att lyssna på vad presentatören har att säga. Och presentatören läser allt som står på skärmen ord för ord istället för att berätta fritt. Vilket gör att man sitter och stör sig om något inte kommer med. Mm. Och ibland ser man att folk har klistrat in text från sina arbeten. Och då får man lätt med sig ett avvikande teckensnitt så det kan vara olika teckensnitt på samma bild. Ja, det är inte så snyggt. Animeringar som flyger och far över skärmen kan också störa uppmärksamheten. Eller bilder som inte har någonting med saken att göra utan bara är där som en dekoration. Mm. Precis. För det första behöver du tänka på att din presentation inte ska vara ett manus för dig utan det ska vara ett stöd för dina åhörare. Det är därför du använder dig av nyckelord så att de lättare ska minnas. Tänk på att göra din text riktigt stor. Även de som sitter längst bak ska kunna se. Och dessutom så behöver du göra det väldigt luftigt. Se till att ha rejäla marginaler och utrymme på sidan. Och en extra finess, om du har stor text och mycket luft, då kan det inte bli för mycket text på sidorna. Du kan också fundera på om du kan använda en bild för att bättre illustrera en känsla eller ett av de här nyckelorden som du får fram. Ibland kan det finnas detaljer som är viktiga att de blir exakta och tydliga så att det inte är något utrymme för missförstånd. Till exempel siffror och jämförelser. Och då kan du använda figurer eller diagram. Men tänk på att även göra dina diagram väldigt tydliga. Och låt bara diagrammen visa precis det som du har tänkt att prata om. Har du mycket jämförelser du vill visa så är det bättre att dela upp och göra flera diagram än att försöka få in allt i samma diagram. Ibland kanske du behöver citera något i din presentation, till exempel syftet med ditt arbete. Men tänk på om citatet blir för långt att dela upp det på flera sidor. Och ge också åhörarna en chans att hinna läsa det som står också. För att din presentation ska upplevas harmonisk så är det bra att göra den så enhetlig som möjligt. Och en sak att tänka på det är att text som har samma uppgift bör ha samma storlek. Till exempel bör alla rubriker vara lika stora. Du kanske har tänkt på att när du skriver mycket text i en ruta så krymper texten efterhand för att den ska få plats i rutan. Men var uppmärksam när det händer och kapa hellre texten än att skriva så mycket så den krymper. Jag har inte för mycket text. Ett annat sätt att få harmoni i din presentation är att inte använda för mycket färger. Hitta en färgskala som finns i PowerPoint och använd den rakt igenom så blir det snyggt och bra. Lycka till!